Tjenare. Det är Pingvinen av 3 här. Och jag har börjat med ett hotell som inte är så snyggt. Jag vet. Det är inte fint. Så jag kommer sätta fram till där. Så vi ska fortsätta på det här hotellet. Ja, men det blev en video som blev förstörd och ja, jag fick en ny video. Så är den här alltså. Det är Let's Play Minecraft online del 3. Jag glömde säga det i början. Fast det kan man förstå. Det är i alla fall Let's Play Minecraft online del 3. Och jag har ju nu börjat med en ny Let's Play som heter Minecraft Hardcore. Jag har bara 2 videos på den, men det är något i alla fall. Som jag nämnde i de videorna så har jag en prenumerant. Och jag blev väldigt glad, kan man säga, fast det var en kille som jag prenumererade på också. Och ja, så det var ganska sannolikt att han skulle prenumerera på mig. Så kan jag se den. Varför pluggade jag så mycket på min dator? Varför inte? Det ser inte så fint ut, men jag ska ha fönster här. Så jag kan hoppa in dem. Så det är snyggare. Man vet. Okej, inte mycket snyggare, men ungefär så. Inte så snyggt det heller, men vi kör så att vi sätter igång. Okej. Och som ni kanske undrar varför jag kallar den här Let's Play Minecraft online när inte det är några online, kan man säga. Det är därför man ska fixa en grej som man måste göra innan andra folk kan komma in från sin dator. Annars måste man vara i ett hus för att kunna komma in. Jag ska försöka fixa det där ganska snart, så att ni kan komma in snabbare. Och fast det tar ändå lång tid för er, men det är mest de jag känner som får komma in först och hjälpa till och sånt. Och det är förmodligen de som blir OP sen också, fast jag tror inte det. Jag tror det är bara 2 stycken som blir det. Och det
annan kille som jag känner. Som, ja, jag känner honom väldigt nära. Han hjälpte till att göra den här servern också. Så ja, han borde få OP. Okej. Jag hatar det här hotellet. Det är så fint. Ja, som jag sa, jag ska förbättra det sen. Så. Just det, jag ska på några steg. Så. Ja, det här kommer, den här videon kanske kommer bli 10 minuter eller något sånt. För jag ska börja med längre videos. För det tog inte så lång tid som jag trodde, som jag sa i tvåan. Så Let's Play Minecraft Online del 2. Den här så först så där. Ja, men det här blir ett kortare avsnitt än jag trodde. Och jag tror jag måste avsluta avsnittet nu, så hejdå!